De senaste åren har Sanna och John bott i länder som Storbritannien, Spanien och Tyskland. Men i slutet av maj kom glädjebeskedet. Guidetti är klar för AIK och har skrivit på för 3,5 år. Detta gör att paret flyttar från Spanien till Sverige. Och ingen, är gladare än Sanna. På sina sociala medier har hon sett lysa som en sol medan hon gjort slängkullerbyttor mellan Stureplanskrogarna, tillsammans med sina gamla vänner. Det har ätits lyxiga luncher på restaurang Prinsen tillsammans med vapendragaren Rosanna Charles, har lagat svensk falukorv och makaroner. Familjen har även varit på John Guidettis alla hemmamatcher där han sedan start presterat på topp. Sanna själv livnär sig på sina sociala medier och är i skrivande stund på G med en helt ny app som hon fortfarande valt att vara lite hemlig kring. Men, det fanns ett annat jobberbjudande som familjen kunde hakat på. Ett erbjudande John och Sanna valde att tacka nej till. Sanningen är den att Guidettis blev erbjudna att göra ett realityprogram likt Wahlgrens värld, fast som då skulle handla om Guidettis vardagliga liv. Hon svarade kort att de inte kände att det skulle vara värt det, men att frågan, den har kommit. När det begav sig till Sverige köpte familjen en riktig lyxkåk. Huset är en stor villa i flera etage med vinkällare samt pool i söderläge. Beläget endast 70 meter från vattnet med sluttande tomt ner mot Skursundet. Master bedroom med sjöutsikt samt badrum en suite med bubbelbad. Flera separata entréer. Poolhus med kontor. Dubbelgarage och bergvärme. Och prislappen då? Jo, den landade på ingenting mindre än 31 miljoner kronor. I'm